Perfekt. Och nu är vi alla tre. Ska jag stanna? Nej, jag tror. Varför gjorde du inte som jag tänkte i mitt eget hus? Nu går vi alla tre. Nej, jag stannar. Kör ni. Det är mål. Ja! Det blev som jag ville. Ja, varsågod. Nej. Men fan, Mackan, är du rightade? Ja, IRL. Rightat här. Nej, inte IRL är det väl inte det? Nej. Aj! Oj! Alltså, vår målvakt. Nobelpriset nästa, va? Nobelpriset till målvakt. Nej, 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 det är ju i fysik. Ja, det är fysik. Va? Det där var inte fysik. Det gör som jag. Nej. Ja. Vad bra vi är. Våran målgård. Lille skutt, fjällkräm. Yeah. Rätt glas. Fan vad gött. Stek kolon vänd. Gå bara själv. Du får inte passa. Stek frågetecken. Du får inte passa. Skjut. Vänd utropstecken. Nu. Kul. Nu börjar jag fatta. Nu börjar jag fatta vad du säger. Men det är en bit kvar. Jag gör mål! Ja! Han gör det! Han gör det! Titta, han gör det! Jag hoppas vi får se det lite. Nu börjar jag fatta. Det är färdigt och så sköt på dig. Nu var det mitt mål. Ja, snyggt. Nu har jag en stek kolon där. Stekyta lagom. Lagom. När vänder du? Jag vet inte. Nej. Passning. Parentes dålig. Ja, nej. Jag dödar. Nej. Så freaky. Se hon. Jag försöker bli. Ja, men Macken, kan du inte skjuta ett mål då? Inte nu dock. Om en liten stund kanske. Jag måste lära mig vid egentligen. Jag är väl ingen maskin heller. Ja. Oj, det var det svårt här. Nej, men jag kan ju ingenting. Det är det som är problemet, har jag ju sagt. Men jag kan inte. Bra. Ni kan ju kalla. Kalla mig pappa om ni vill. Inte innan vi utan... Nej! Nej! Tillbaka utan... Stek. Stek, frågetecken. Urflippad. Tokigt. Felaktig interpunktion. Nej! Jag vill inte ha den där. Sa flickan. Oj. Vi lekar pirouett med dem. Nej! Tillbaka flickan.
Men fan i helvetes mamma. Ann-Charlotte heter hon. Nu då. Nej. Men skjut inte då din jävla dårfink. Oh. Ja! Det är mål! Yeah baby! Dick! Yeah! Gå! Gå killen! Gå killen! Jo! Jo, det var det finaste! Det var det finaste jag sett! Ja! Ser du din gubbe där på planen? Aj, aj, aj! Åh jävlar, kysser honom hårt i skägget! Kalle kanon också! Oj! Jaha, jaha då! Gå, gå, gå! Hur långt kan du gå? Gå Mackan, gå Mackan! Ja, ja! Det blir mål! Han kör iväg. Vi sitter i Marcus bil. Fan, vi sitter... Eller kör i rumpan på Marcus för det. Jompa. Va? Vänta, vad gör alla här nere igen? Men nej, Kelly! Kelly! Kellys! Hjältar. Aj, satan vad jag blir puttad. Oj, och nu blev alla här. Ja! Nej, oj. Gå, gå, gå! What a save! Nej. Makelito, jag... Makelito, jag... Ja! Ta den nu om du ser mig. Vad kallar du mig, sa du? Mwah, herr Edvard. Nej, men jag kan ju ingenting igen. Va? Ja, men backa, backa, backa. Backa vad jag sa. Backa band. Ja, ni kan ju allting hela pajala. Åh, nej! Ni kan ju allt hela pajala. Åh, nej! Det var ju jag som skulle kunna det. Pajala, ja! Yeah, baby! Vad säger ni, Pajala? Det här är inte fast. Det var väldigt vad den studsar Binas väg den här dagen. Nej men. Oj jävla. Vilken. Va? Var det mitt mål? Ja, du fick det. Nej, jag gav dig det. Jag skrek ju. Det var Mackan. Mm.
Oj, vad är det med i målet? Det är så roligt att Marcus efter det var såhär, ejo, ejo.